Hej svejs! Nu ska vi fara och se på svenska. På åkern. Det här, vad har vi på åkern? Och vad ska vi göra med allt? Vi kommer inte riktigt ihåg så vi ska kolla. Let's go! Majsen ser lite roliga ut. Knappast när det blir någonting, men det går ju att äta. Vi får se. Alltså inte vi utan djuren. Ja. Skojigt. Och solrosor. Ja, alltså, oj, men det är som underbart att nu blommar ju faktiskt majsen. Det här är ju världens kortaste majs. Titta, det är som Yes. miniatyrmajs. Och det var ju inte meningen. Det var inte miniatyrmajs som vi sådde dit. Men det var väldigt, väldigt kallt i juni och så var det väldigt, väldigt varmt i juli och sen var det kallt igen och det där, vi får se. Man vet ju aldrig, men majs blommar ju så här. Det har en sån här tofs här på änden. Och sen faller dess pollen, majs är ju ett gräs, så dess pollen faller ner och pollinerar. Kolla, kolla! Där har vi Och här! en liten majsbörjan. Och så, här också en liten. och där också, fantastiskt. Det är och ju, där! Alltså, fantastiskt. Det är ju underbart. Vi får se om det hinner bli något. Men så här faller ju alltså pollen och det är därför man har majs så här i, så att det är som mycket majs på samma område. Därför att det är så kallat vindpollinerat. Och det betyder att när det blåser så här då faller pollen ner. Oj vad det föll pollen. Och då ska den falla alltså på de här små fluffiga stråna här. Och varje litet strå blir ett majskorn. Så ju bättre pollinering desto fullare sån här majskolv får man då. Nu hade vi ju nästan typ gett upp hoppet om att få någon majs överhuvudtaget. Men nu ser det ju ändå ut som att det kanske skulle kunna finnas någonting. Och då man tittar ditåt så finns det ännu fler. Lite överallt. Det finns det faktiskt. Det var ju helt fantastiskt superroligt. Ja. Så nej, som bättre än vi har förväntat oss i år. Jag hörde ett bi eller en geting eller någonting. En insekt. Lite, som lät lite för... Närgånget. Ja, lite sådär för... Så, Ja, just det. lite. De kan låta lite sådär när de tänker att nu tänker jag sticka här. Ja, så jag blev i söndags kanske. Ouch. Har någon stuckit dig? Jo. Det var var en ju geting. det var fullt gjort. Jordgeting, jag tycker det också. Ja, Första gången i mitt liv. Wow, grattis. Du har klarat dig Tack. Ja. i över 25 år. Jo. Hello. Det är Jag vill bara, inte ha dig det är nära. biet Maja. Det är helt ofarligt. Okej, let's say that. Solros, oj vad de är fina. Det här hinner nog bli, tror jag. Vi ska hoppas det. Nu har vi rätt bra med solros som blommar här. De här är mycket högre i den här eller de här raderna Ja, men det än här, andra rader. Vi sådde det här tidigare. Ja. No, det är sant. Men de där blommar också. Ja. Ska vi bara gå rakt igenom här? No, vi kan försöka. Va? Nej! Korgen har jag lämnat någonstans, tror jag. Hämtar. Okej. Ser du? Så mycket, de här små. Det är lite det är packat här. Härligt. Alltså de är så underbara. Ja. All right, så solrosorna. Oj, vilka fina fjärilar. Syns det? No. Oj, ja. Härligt. Sväng kameran. Nej, jag hinner ändå inte. De flyger iväg. Okej. Men solrosorna kommer vi att naturligtvis, om vi hinner få frö, så är det ju väldigt enkelt att ta det tillvara. Man kan ta hela blomhuvudet och kapa av det bara och sen kan man ge det till hönsen eller sen kan man ge det till getterna eller sen kan man äta det själv. Ja. Så det är win-win i varje fall. Om de inte hinner utveckla frön så då tar vi och klipper av hela
skaftet bara och mata det åt getterna för de älskar ju sånt. De älskar verkligen solros. Jo. Och det har vi märkt att om det där nu till exempel en sån här solros, om vi kan få frön på den och sen mata den till hönsen, då blir sån här, det här bottnet kvar. Så det kan man också ge till getterna. De älskar att käka i sig det också. Ja, jag kommer inte ihåg om det hade mycket protein dessutom i sig eller hur det var. Det tror jag kommer knappast, inte ihåg. men de gillar det i alla fall. Det är alltid Men det roligt är att bra. kunna ge dem något godis. Jo. Ja, och man lär kunna äta också den där vad heter det, blomkorgen kanske? Själv. Jag såg någon video av någon som grillade, men det går att äta, men det är väl kanske inte det mest delikata man vill äta. Men Kanske man det kan går. lägga en massa kryddor. Det måste man säkert i så fall. Wow. Det är typ någon slags hybrid, va? Alltså, Det är från eget frö, så det är Wow. säkert på riktigt någon hybridversion. Ja. amazing. Också den här är lite lik. Lite ditåt. Jag har haft såna där som heter Teddy Bear, och de är ju som såna här fluffiga som Van Gogh har målat. Men det här verkar vara någonting lite mittemellan. Kul! Ja. Av någon konstig anledning så är jag så förtjust i Durra. Det här är Durra. Jag går inte hit till andra sidan, för Ja. annars Man ser att ser man inget. de här börjar faktiskt bli färdiga, för de ska vara svarta sen då de är helt färdiga. Då är de såna där skarpa och svarta. Durra är ju naturligtvis också ett gräs, som majs. Ja, oj. Oho. Ska bara. Det kommer pollen från dem. Ja. Och så härligt att det kommer, alltså de blir ju ganska sent färdiga. Men det gör inget. Nej, det gör verkligen inget, för vi har ganska mycket att köra och Det finns annat här. det är som skönt att inte allt måste precis samtidigt. Ja. Och nu är den här, alltså de har ju, i normala fall har de ju blivit jättelånga. Mm. Kanske den här ännu växer på längden, höjden. Vi har konstaterat att det mesta här inte har växt jättehögt, bortsett då från vissa solrosor som verkligen sticker ut. Men det kan bero på att marken här är ganska kompakt. Den har varit i konventionell odling, den har blivit körd på med tungt maskineri, så det har varit, och det är ganska lerig jord, så det har varit svårt för rötterna att komma djupt ner. Men det är väldigt näringsrik och fin jord annars, så att det blir bättre och bättre för varje år. Yes. Kanske vi får större Durra nästa år. Jo. Fast det är ju lättare att, kapa av det sen då. det är lättare att köra när man ser vad man håller på med. Yes, då ska vi gå och se på nästa grej. Nåja, här har vi de här bönorna. I lite gräs. Och se. Bara lite. Bondbönor alltså, ja. Jo. Nåja, vi får gå och kolla dem. Det finns hela raden här. Vi har kollat dem alltid emellanåt. Och de har ju, de är inte riktigt färdiga ännu. Nej. Vi går vidare. Vi går vidare. Här har vi mera solros. Här var de här jättelånga. Ja, okej, jättelånga, men långa. Mm. Längre än mig. Jättelånga. Och här. Oj, nu de här. Här har vi lite kål och mer kål. Ljuvliga. Det är nog, alltså jag älskar det här amarant eller rävsvans. Det här förstod Alldeles jag helt att det är bra superhärligt. åt hönsen. Det här amarant är ju också ett sädesslag, så det passar åt både höns och getter och roliga ut. folk och fä. Det Härlig färg. ser nog jätteskojiga ut. Det här är ju en riktig rävsvans. Alltså. Det är som mjuka och fluffiga. Jo. Så fina färger. Ja, de är vackra. Jag vet inte om de här hinner bli mogna heller. Här har vi liksom pyttesmå blomknoppar. Du. Man förstår vad de har fått namnet rävsvans. Ja. Wow, så häftigt. Nästa år vill jag ha fler av de här, och då ska jag förodla dem tidigare. All right. För det här, Behöver alltså, kommer du ihåg att när du... nej, det blev jättesent som jag sådde dem. Den här är Men jättelång. rekommendationen nog stod på påsen att man skulle förodla i april, om jag inte kommer fel ihåg, vilket jag ju inte gjorde. Men
nästa år. Det växer liksom runt, Ja. hur ska jag säga, i spiral. Så här fascinerad kan man vara av en växt. Ja. Vi går till nästa. Valmo. Tack. Tack. Hjärnfunktion 0. Där är en liten humla. Alltså de här är bara så fina. De är jättefina. Till och med efter att de har blommat färdigt. Så Ja, jag älskar de här, vad heter det, fröställningarna. de är så fina. När de torkar och blir bruna, då klipper vi av dem så här och tar in dem. Och, eller det går nog att göra det nu, men vi ska låta dem bli bruna för att vi ska få frö som sen går att så igen nästa år. Jo, alltså, och som man nu, då man ser på det här så vet man ju att man måste ju ha Man måste ha det. nästa år också. Och sen har det varit jättehärligt att veta att man kan förse alla pollinerare med lite extra pollen och grejer så här också sent på sommaren, sensommaren eller början av hösten. Samma sak med solrosorna. Det blir ju en massa pollen för dem. Jag vet inte om det är som jättemycket nektar, men åtminstone pollen. Och vi tar alltså tillvara fröna för att använda i bakning och sådär. Så det ska vi med dem. Vad har vi för blommor där längre fram då? Där lyser det av Här lyser solsken. det av ringblomma. Ja. Ringblomman kan man ju äta, men det är nog inte riktigt det bästa man vill Vad äta. händer här? Oj, oj. Nej, kan man visa sånt här på YouTube? Kanske inte. Ringblomman odlar vi ju både förstås för att den är vacker, men också för att använda i hudvård. Och som te. Och som kakdekoration. Jo, som kakdekoration. Alltså det är ju jätteenkelt och vackert och just att det går att äta. Så. Mm. Allt som går att äta är bra. Där har vi tagetes. Sugar and spice. Snart får vi frön härifrån då det torkar och det är ju jätte... alltså det blir såna här... Oj då. Ja, dit får den. Långa... Krumelurer. ja. Så dem ska vi bara ta frö på. Vi äter inte tagetes, men Nej. de är så fina. De är fina och det är ju bra för pollinerare igen. Det är de. Och vissa säger ju att de skyddar kolväxter, men det har vi inte sett ett spår av. Tyvärr. Men de här kolväxterna mår bra här nu. Vi Japp. har ju behandlat dem förstås. Med larvskydd Jo. som vi beställde ända från Sverige. Helt superbra produkt. Alltså det ser bra ut också här. De är så Ser du? fina. De är så fina. Här under och inga nya Larver. kollarver eller annat. Sen, jag brukar för det mesta bara frysa in det här för att ha... Men, what? Ja, så det visar sig att vi hittar nu lite kolfjärilslarver här. Och här ser jag lite spår av någon rackare. Kolla här. Här är det 100 000. Åh, här också! Usch, mig. Jag tar lös hela... De faller av. Nej, där också nu. Ja, det blir jag arg. är ju alltid så här. När man väl hittar dem så är de ju liksom hur många som helst. Vi Ja, kunde, ta hit hönsen. men de äter hela plantan snabbare än larverna. Vi behöver ankor. Ja, kanske. Ja, hur som helst. Så det vi kan göra nu är ju att gå här och plocka bort alla larver. Eller sen kan vi bara skörda det mesta. Ja. Eftersom det ser ut att vara ganska varm höst så det där kommer ju de här inte att frysa ihjäl riktigt snart. Så man kan plocka bort dem. Eller så kan man... Det där var bara... Titta där. Någon skalbagge. Aha. Eller så kan vi kan skörda allt också. Och som jag kanske sa så brukar jag frysa in det. Jag hackar det och fryser in det i påsar för att använda. Men man kan ju också torka det. Ibland har jag liksom problem med att
inte har utrymme i frysen för att det blir lite för mycket grejer i frysen. Så titta. Det här är alltså kolfjärilslarv som är så här pass stor. Grön och söt och fin, men det där, nu vill jag inte att den ska leva. Hej då. Och det finns också kolmalslarver. De har vi inte sett just nu, men de är mycket mindre. Det finns en annan fin färg. Jag tror det här hette någonting bronze av de här ringblommorna. Ja, den är jättesöt. Den är jättefin tycker jag. Jag tycker om det. Jättefin färg. Den här har börjat blomma. Men det går ju att ta av de där bladen ännu. Det går det. Och så kan man samla in frö. Mangolden använder vi i princip på samma sätt som grönkål. Den passar bra färsk, den passar bra stekt. Men det där oftare använder jag den färsk. Och jag tycker den är bara kul för att den ger så fin färg i en sallad. Så det om det. Sen har vi ju de här storproducenterna. Zucchini i olika former. Oj! Oj nej! Ah! Den var Jaha, tjock. det var en tjockis. Oj, där finns fler bredvid. Ja. Jo, ska vi ta den här också? Japp. Oj, den sitter ju mellan bladen. Så. Vad gör man med all zucchini, Mona? No, vi äter, alltså vi steker och äter eller så gör vi soppa. Gott på grillen också tycker jag. Jo absolut. Det är nästan bäst. Det här soppa lagar vi. Här ser jag ingen. Och så fryser vi ner en massa så vi kan ta fram på vintern. Ja, det går bra. Och jag har också förra året torkat en del. Alltså skiva den, lägga in den i frukttorken, torka den, mala den i blender. Sen sprida ut pulvret och torka igen. Och då ska man torka noggrant, se till att det är riktigt torrt för att annars är det stor risk att pulvret börjar mögla, för det friges mycket fukt när man det där maler det. Sådär. Telefonen är min, den har vi inte körda. Nej, den har vi inte skördat. Men vi har några zucchinis här i olika former och sen några gurkor. Det är ju alltid trevligt. Och gurkor kan man ju lägga in förstås, men själv är jag ingen jättefan av inlagd gurka. Så har vi en hel massa selleri här. Nu har jag skördat härifrån faktiskt ett antal plantor, vilket man inte ser. Men det har jag gjort. Titta där, en liten bi. Här till exempel så tog jag en planta som växte alldeles ihop med den här. Och här har vi också en till planta. De här är inte jättestora, men de är ändå helt okej. Och selleri brukar jag också i första hand frysa in. För att jag tycker om att använda det i smoothies. Men bladen har jag också. Sen när det är fullt i frysen så har jag torkat bladen i frukttork. De är goda. De är jättegoda. Nu börjar nästan alla kålplantor ha bildat huvuden. Den här är alldeles hård. Den här är en ganska liten en, men den är alldeles hård. Den här har blivit alldeles hård. När de är hårda så här, då är de körda klara. Och det här är ju det här Glory of Enkhuizen, de är en tidig sort. Sen har vi det här andra som inte är riktigt lika långt hunna, men en del av dem är alldeles färdiga. Titta bara, den här, lite mjuk är den ännu, men den ser stor och fin ut. Och sen har vi pumporna. De gömmer sig där överallt inne bland bladen. När kålhuvudena blir lite överstora så kan de spricka så där mitt i, och då kommer det ju inte att ha någon superbra hållbarhet, så det är bäst att köra den här också nu. Det är inte så lätt, men man kan snurra dem så där, så då
får man loss dem. Då har vi lite åt getterna. Lite yttre blad åt getter och höns och sen finare blad åt folket. Ja. Och ja, det finns ju som alltså en hel massa kål här. Men den står ju sig i jordkällare ganska bra. Utan desto mer preservering. Så därför är kålen tacksam. Därför har vi mycket kål. Därför har vi mycket pumpa. För att de... Oj, det var ju några jättar alldeles intill mig. De klarar sig bra utan att man gör någonting annat än plockar in dem sen. Men Det är pumpa! det är pumpa. Det är pumpa. Och den står sig helt av sig själv. Så när vi ska skörda allt detta. Jag tror att vi skördar kanske både pumpor och kål. Samtidigt. Då kommer vi att köra hit med Släpkärran. Japp. Och sen lastar vi på och kör allt på en gång. Med hjälp av fyrhjulingen för det blir som omöjligt att... Och med hjälp av familjen. Ja, troligtvis. Ja. Vi får försöka i alla fall. Ja. Men det som... Och sen då? Oh, jag vet inte om jag kan få den på film. Men här bakom den här brysselkålen och den där spetskålen där så har vi 2 rader med ärtor som är alldeles färdiga. De är torra och de borde plockas och tas tillvara. ASAP. Japp, så det borde vi göra typ nu. Och sen där bakom alla fina vallmon så hade vi ju en rad med gröna bönor. Och den får man ju plocka jämt och ständigt för det bara kommer och kommer och kommer och kommer. Här har vi brysselkål som har sett sina bästa dagar. Det där är larvbajs. Uff. Och de här små rosorna här, rosenkål, brysselkål, de håller på att liksom öppna upp sig så det där är inget att ta tillvara sen. Så här växer ju brysselkål eller rosenkål längs med stammen. Jaha. Och här har vi små marodörer. Japp. Här har vi samlat. Och jag låter Eva hålla i dem eftersom de är så superäckliga. Det här far till hönsen. Ja, man kan ju som krossa dem direkt i handen så här. Det är bara så Det är äckligt. äckliga. Titta, så här gör de. Släpper ner sig med... Ja! Dit får den någonstans. Krossar jag den. Så jag försöker nu ha kvar dem här så att vi kan titta där. Så att... Usch. Ja, men kom där. Usch, Kom där så får jag mata det åt hönsen. Så det där... Det är lite väl äckligt att mosa dem mellan fingrarna så tycker jag. Jo då. Så jag samlar ihop dem så här och sen får hönsen njuta av detta proteinrika mellanmål. Fantastiskt. Jo, Jack. superäckligt. Ja, jag liksom usch. Jag avskyr det. Ärtorna är ganska... de gror här. Det har regnat så mycket. Vi måste verkligen plocka dem. De här får jag ju liksom utan skida nästan. Måste hämta en skål typ. Mona plockar upp ärtplantor där. Nu gjorde vi alltså så att vi river upp hela plantan. Och sen kom vi fram till att det är väl bäst att bara samla den på hög här. Lite ogräs med här. Och sen
låter vi dem torka, för en del är väldigt blöta. Det har regnat mycket. Men såna här som är, när de väl är torra, så är det väldigt, väldigt enkelt att få ut själva ärtorna. Så då kommer vi att tröska dem här genom att bara slå på dem. Och sen trillar ärtorna ut. Och allt skräpet det får man slänga. Så det har vi framför oss, men nu skördar vi dem bara så här. Ärtor är ju väldigt bra för jorden, så att det blir en del rötter kvar här i jorden och tillför... det var någon i mitt hår. Och tillför näring. Jaha. En sån hög med ärtor blev det. Så hade vi dem här. Och så har vi en kål. Jag ska visa ännu någonting. Jaha, äppelskörd blir det också. Man borde ju sätta igång och plocka allt som har fallit ner. Så här, nu är vi då inne i lilla växthuset och här äntligen får jag auberginer i september. Men bättre sent än aldrig. Det har tagit sin tid, men äntligen. Det är så mycket ogräs här, men där har vi också en liten början. Oj, så fina de blir. Det ska bli kul att få skörda dem. Auberginerna så kommer jag förstås bara äta. Det är bara några enstaka auberginer tyvärr som jag har lyckats få där i mitt lilla plastväxthus, men det är alltid bättre än ingenting. Det var en utmanande början på sommaren. Men sen har vi också, ska ännu visa tomaterna och paprikorna och chilis. Djungel. Jag har ju inte riktigt kött de här som man borde. Men skörd får jag i varje fall. Tomater för hela slanten. Ingen brist på tomater. Det här var Figiel, om jag inte kommer fel ihåg. De är lite större än körsbärstomater. Och det finns en hel del skörd här att vänta ännu. Det mesta är omoget, men det kommer småningom. Och man kan plocka in dem. Så jag lagar tomatsås av det som jag inte kan äta bara rakt av. Sen har vi lite vanlig chili här. Och den börjar ju se mogna ut. De flesta faktiskt kunde jag plocka de här. Sen har jag de här pyttesmå cayenne. De här vissa är ju alldeles jättekorta och små, men de borde väl egentligen vara lite längre. Men jag hade de här förra året också och de blev bara så här korta och små. Men det är väldigt stark smak i de här. Och sen lite vanlig paprika som vi också ätit av redan. Så de är inte mycket att ta tillvara på det. Färskvara det här. Här kommer jag! Oj.